Jag tog bottlige 0-2 Vestur mot B68. Och långt efter 8 minuter hade Voamen etna vissar på Milan Pekic och vis en Toftaman skorar till 1-0. 4 minuter lagt till att Tampa för hända möjligheten att öka. Bant för halvlek det Johan Peter Paulsen som takt vid Jauna. Toftamen fick inte spela köra och ta första spelningen att ha varit för Streymur. Johan Daver Højgaard för Reja. Och stort efter det inskifte Jonaf Højgaard som för gola. Bant för likelag händer detta. Vestur för helt tydligt i händerna av Nenad Stankovic, men domaren säger inte. Nu ser Vestur för att stävja sina första segrar sedan 26 april och B68 tappar sin första diss samma dag. I Fuglafjørdur UF bestreima Víkingur. Andy Olsen till Frank Paulsen som 25 meter fjärde och smäckar till. Ett dunderskott. Lutla lätt och sötne. Rekko Jakobsen Hackstor och har skårat sitt första mål för UF. Jag ser att glad Rekko Jakobsen. Streymur kom til nekva goa möjligheter. Gott skott, stången, lägg på en av bältnum, men ikke ståsbursrur. 20 minuter inn i annan hållag, Balla Skinko, Rekko Jakobsen, som halvfluktar bølten i nete til hele 3-0. I togene som domerne har lagt at rett, fikk Streymur pynt og burslitte. Argir Hansen Rosvikalia tryckor och skorar till ändliga stövna, tror jag. Vi sikrar någon av Streymur har UF vist gröttation om att det alla inte täljas med bottlinet uppkörsvid efter kappingarare. Argir hade nekva liv upp till efter att det är mycket där vunnit 3-0 av Streymur vid Argir. Men gästerna och Runavik kommer bättre från början, tack Christian Högner Jakobsen lägger där fram om 1-0. Men AP svärar kött attor. Menar Johansen bjargar i första ädlova, men Dian Split i tornon och jaunar till 1-1. 16 minuter in i sättna hållag ökar AP. Nu inköpte normaren, Stig Roar Söpstad sätter fotarna och lägger Arjamen fram om 2-1. Fem minuter för tog luckar Kenneth Jakobsen distin och ändaliga stövanders 3-1. Arjamen flyttar sig långt från nyflyttningarstrygene och Runavik tappar sin annan dist mot AP i år och nu ett tosti att han får 8 i HP. I Gøta dal hit oss B68 var Víkingur. Och Tower Jessner som lät brackligar 4. Soltan lägger bulten fram vid Suina av Trønde Vatnhammer och så har Víkingur lagt sig 8 efter bara 6 minuter. B68 fick då svära kött åter. Gav samma spel med Berg. Clement och Magnus. Bulten ändrar åter till Berge som får Jauna till 8-8. I sista minutet för att hålla Jehendre hetta. Sonny Olsen kommer från B68 värne, skjuter, bulten stöcker ut efter, och så går Finna Justinsen som lättliga lägger Víkingur 8. Víkingur har haft en strävnadsgrasande så tog och det visste sig som att efter Víkingur har lagt sig av 8-2 efter förhållandet, lade det så långt attra vötterna varje i örnhållandet. Som distreloj, tröste B68 mål, och hetta kan Víkingur gåa möjligar kontra. Stort för distreloj. Finner Justinsen vid centrasted, och pura ensamma till vid Trønde Vatnhammer, loppar Finner Uisakalder bulten på man, och skorar till enda lyslite, tror jag. Och snäckar dister i bönen, var Víkingur bättre li i Gøta och här var nog tids upp på ett annat plats i Vodafonedeildin.
Flere spelare til KI har vært darvare av skavun og inntarra i Jakob Mikkelsen som satt av bonsen om Disney mot Streymur, men han var viatur mot i hoppe, høyast han ikke var halvkommen fyrir seg. Han færst røntan under 20 minutter i spalter. Dømaren Petter Reiners meter at Frau Benjaminsen var i feltor og dømmer blått sparsk. Andro av fløten skjuter, Jakob Mikkelsen får ikke gjørst og så hopp i 8-8-0. Det var ikke så nekker målmåløykeren. Hopp i hei onkran, men det var heimalige som heter Freya Stån. Heina læsene gjørst leiser, men hopp i målvergen Martin David stod 4. Og bant fyrir halvlag det Paul Kletskær som får en gåan målagaren. Høgne Massen finner vel Paul som rønner loppabolten og pummalmannen. Og i 17 halvlaget hender ikke det ståra. Bant fyrir laglokk avgjør hoppet distan. Hannes Torleifsson bøyner bolten i malen. KI vil hava Petter Reiners og Tommy Frusparsk til Hannes har brukt håndene, men fløytan til dømeren og teier. Hobbe vinner så start 2-0 og en åttalig kappinsene, KI framveges av nesten neste plassen.